strulet i Nyhetsmorgon, tvingas avbryta under intervjun med Leif GW Persson. Som vanligt kunde den svenska befolkningen vakna tillsammans med TV4-programmet Nyhetsmorgon på söndagen. Nyhetsmorgon, söndagens schema. Förutom kryddskola med Videgård, musikframträdande av både Camilla Hedemark och Bo Kaspers orkester och ett besök av polismästaren stod den traditionsenliga intervjun med kriminologen Leif GW Persson på schemat. Leif GW Perssons karriär. GW är en omtyckt karaktär i den svenska krimvärlden, och det är inte så konstigt. Han har nämligen en gedigen bakgrund inom kriminologi, och utnämndes 1991 till professor i kriminologi med särskild inriktning på polisiära metoder och problem vid Rikspolisstyrelsen. Han har arbetat som både expert och rådgivare, har skrivit flera böcker och även arbetat som lärare på Stockholms universitet. Idag gör han oftast framträdanden i TV för att ge expertutlåtande i aktuella fall. Leif GW Persson i Nyhetsmorgon. Det var just det som stod på schemat för söndagen. Leif GW Persson gästade Nyhetsmorgon för att diskutera det omtalade Tove-fallet och de skjutningar som pågår runt om i Sverige. Kaoset under intervjun med Leif GW Persson. Men intervjun inleddes inte helt som planerat. Mitt under GWs monolog om utfallet kring mordet på Tove händer det som inte får hända. Mikrofonen lägger av, och tittarna kan inte längre höra honom. Efter en stund påpekar programledaren Jenny Alvesjö problematiken. GW får då istället en mikrofon att hålla i, men även den vill inte fungera. Det är sånt som kan hända, säger Jenny Alvesjö. Tur nog för ljudteknikerna kan programmet passande nog gå till reklam, och när de väl är tillbaka fungerar allt som det ska. Slutet gott, allting gott.